Nu ska vi se. Hampus, nej, då var han inte här då. Kan han vara här kanske? Ja, där var han ju. Och står alltså. du och lite kontrollbesiktigar. Testa grejerna lite. Ja. Det är fredag idag. Massa nya grejer. Ja, vi har massa nya grejer. Och det är ganska mycket denna vecka. Så att vi får se om vi ens hinner med allting idag. Satsa stenhårt på inredning. Vi kör igång på en gång. Mm. Jag har tagit in massa nya roliga dekorationer. Alltså såna här lite konstgjorda stenformationer och grottor. Jag har letat efter de här ganska länge. Så det var kul att få in ett stort lass med de här. Så nu finns det alla möjliga storlekar och två olika färger på de flesta också. Och de är ju ihåliga och i plast. Dessa modellerna här. Och sen lite mer såna här avrundade stenar. Utom som stenformationer. Och dessutom. Såna här. Filter covers. Alltså som ser ut som en bergvägg. Så har du insuget där, utpåset där. Skulle man kunna sätta på ett juvelakvarium exempelvis på filterkammaren. Eller så har du bara denna för att gömma innefiltret. Mm. I och med att alla är hårdplast så sjunker de ju. Så du behöver inte limma fast dem. Så det är bra. Mm. Så det var kul att få in lite nytt sånt. Och det här är egentligen bara en första laddning. Det kommer komma in lite mer sen på småningom. Men jag tänker vi börjar med detta och så får vi se om det... Du får inte plats med så mycket mer just nu. Nej, inte just nu, men man får göra plats. Sen. Ja, här är en annan modell för övrigt. Denna är lite mer aquascaping stuk tänker jag. Man kan bygga lite roliga grejer. Så det finns mycket skoj. Och innan vi går på fisken så ska jag faktiskt nämna att vi ska ha en liten rovfiskgrej här. Den 17 augusti sa vi va? Mm. I lördag. Rovfiskforum. Det är forumet som vi driver som handlar om rovfiskar helt enkelt. Vi kommer ha en liten träff här. Efter stängning. Så är man intresserad så finns det ett event. Jag kan länka det i klippet här. Så får man klicka på att man kommer om man tänkte komma. Då blir det lite grill och lite glada tillrop. Ja, lite så. Man vinner en rovfisk. Nej, det gör man inte. Men nej, kanske lite poängpromenad lite sånt. Ja, bara skoj. Snacka lite fisk. Mm. Ja. Äta lite gött och tycka det är kul. Och tycker man att de rovfiskar så kan man ändå komma. Ja, det får man om man är nyfiken på det, tänker jag. Det är bra. Mm. Då kör vi. Och när vi ändå är här inne så kan vi ta och kolla på lite växter. Det är alldeles knökfyllt med växter nu. Både snabbväxande och lite svärplanter och en hel del olika sorter i vanlig ordning. Och jag ska dessutom passa på att köra ett superduper pangpris på alla svärplanter i framkant här. Det här är ju sådana som har suttit lite för länge i sina små krukor. Och då är de inte i toppskick. Men får de bara komma ut ur krukorna så brukar de klara sig ganska bra. Man får komma och få lite näring och sådär. Så det är både vanliga stora svärdplanter och det är små svärdplanter och lite allt möjligt. Så alla svärdplanterna i den främre korgen där kommer kosta 25 kronor styck så länge de räcker. Ordinarie är 129 så att det är ett ganska bra pris. Så 25 kronor styck så länge de räcker. Ja! Och så ska vi gå på, vi kör lite småfisk när vi ändå är här borta. Vi ska börja här inne. Det har kommit in massa nya fina Guppy Bluegrass. Svenskodlade i vanlig ordning. Jättefina, lite blågrön skimrande. Sen har det även fyllt på med en hel del Guppy Blue Moscow. Och de här är ju som jag nämnt tidigare, kanske inte den mest högklassiga Blue Moscow. De kan vara lite mixade färger, men de allra flesta är rätt så mörkblå och fina. Ja, men häftig levande föda det här. En som heter Limia Vitata. Det som är lite extra spännande med dessa är att de här kommer från Mexiko. Och backstoryn jag fick på dessa var att det var ett gäng norrmän som fångade upp dessa i Mexiko. Och sen så dog arten ut lokalt på grund av att de grävde upp ån. Liksom. Så den dog ut och sen kunde de återimplantera den för att norrmännen hade tagit vara på dessa. Och nu finns de även här. Så det var lite skoj. Nu kan vi kolla på en till levandefödare där nere. En framavlad variant som kallas för Molly Dalmatin. De kan vara svarta med vita prickar och de kan vara vita med svarta prickar. Och allt däremellan. Och det där är en lite större Molly-variant. Vi kan titta på lite skalarer. Påfyllt med nya såna här Full Orange.
De här blir väldigt orangea med tiden och så har de mycket svart spräckel i kroppen också. Sen kom det även lite nya marmorskalarer. De här är ju mer svart, vit, silvriga kan man säga. Och massa nya fina praktbarber. De långfenade har ju gått sedan tidigare, men de nyinkomna är kortfenade. De är väldigt orange-röda i färgen. Så väldigt bra färg på dem. Nu har det kommit in riktigt stora briljanttetrar. Så här fick jag in förra veckan vanliga briljanttetrar, alltså små. Och de ni ser i samma kar som är riktigt stora, det är ju alltså exakt samma art, fast fullvuxna. De är riktigt rejäla och där ser man hur vackra de blir när de är alldeles glittriga och långa, fina, stora fenor. Vid samma kar har det kommit in massa nya fina Sevelia lineolata. Både lite större, de är vildfångade, och så de lite mindre, de är svenskodlade. Jättetrevlig liten fisk. Ganska bra algeätare också. Där ser man hur vackra de är när de blir stora. Och så finns det massa små söta. Trev och skoj. Och äntligen lite nya svenskodlade guppy panda. Riktigt fina de också. Runda och fina i kroppen. Och hela fina fenor. Och där ska det finnas lite fler honor än hannar just nu. Och i samma kar har det även kommit in ett litet antal med en ovanlig snäcka. Som heter, den hette bara Viviparus SP Blueberry. Det är alltså en blåbärssnäcka. Det är lite svårt att se nu, men själva snigen är lite mörkblå kan man säga. Där finns det bara 4 stycken kvar just nu. Och sen har vi fyllt på med lite Crystal Red och Crystal Black räkor. Och de är väl lite blyga, men där ser vi ju en av varje i alla fall. Det ska finnas ett 20-tal av varje. Så vi kollar på lite Malawi. Börjar vi längst in. I vanlig ordning. Den börjar här uppe. Kommit in lite nya Aulonopara Maulana. Jättevackra Malawi-cyklid som blir blåskimrande, vit sömn uppe på ryggen. Och så väldigt gula och fina bakom gällocket. Där ska det också finnas jämna par, tror jag. Kanske några extra hannar. Så om det är någon som har extra hannar så finns det. Vi har det nedanför. En liten ovanlig grej. Lichnochromis acuticeps. Med de med den stora munnen. Och ett streck tvärs över kroppen där. En häftig malavsiklid. De har ju inte fått någon färg igen. De blev väldigt vackra med tiden. Lite mer av en rovmalavi för de som gillar det. Sen har det kommit en riktigt vacker blå malavisiklid som heter Electric Blue Chilumba. Och de är verkligen Electric Blue-blåa, om man säger så. Alldeles knallblåa är de. Där finns det också jämna par. Sen så kom det lite nya Aulonopara Mbuka. Också en väldigt blåaktig malavi, men som har desto mer gult i kroppen. Riktigt grymma hannar. Det finns ett litet antal och det är jämna par på dem också. Och så en nyinkommen fisk som jag inte haft på ganska länge. De är ganska små, men jättevackra. Det här är en som heter Dimidochromis compressicaps. Riktigt häftig rovmalavi som blir väldigt platt i kroppen och en väldigt stor mun får dem. Så det var kul att äntligen få in lite nya sådana. Även om de är små. Och i samma kar ser vi även de här gula Exochochromis anagenus. Även den en sorts rovmalavi som ändrar färg med tiden. Men just nu är de väldigt gula och fina. Så ska vi kolla på lite Tanganyika, för det har också kommit en hel del. Nu blir alla Tanganyika-fans glada. Vi kan börja här, så har det kommit in lite nya Neolamprologus Daffodil. En gulfärgad prinsessvariant. De blir bara snyggare och snyggare med tiden hela tiden. Sen har vi i karet nedanför så är det påbyggt med
Askimsodlade, kan vi säga. Eulodochromis ornatus yellow. Jättevacker Eulodochromis som blir gul-svart-vit, kan man säga. Sen har vi även fyllt på med massa fina Neolamprologus longior. Det här är ju en nära släkting till den vanliga apelsincykliden, men longior blir lite längre och slankare i kroppen och mer orange, kan man väl säga. Så inte riktigt lika gul, utan man ser på de lite äldre individerna att de är mer djupt gula eller mer orange. Så massa nya sådana finns det. Svenskodlar de också. Och sen har det kommit in massa snygga Cyprichromis leptosoma ifrån Utinta. Det här är en rätt så bra fisk för dem som vill ha en Cyprichromis som inte blir så stor. Det här är alltså inte en så kallad jumbo-variant, utan det här är en lite mindre Cyprichromis. Med gul på huvudet, eller gul på stjärtfenan, blå på huvudet och så lite svaga ränder. Och i samma kar har det även kommit in små hästnosar, äntligen. Det var länge sedan jag hade. Så det var kul att det kom ett gäng sådana. Det är Eretmodus cyanostictus ifrån Kasanga. Och jag tror det finns 12 eller 13 stycken. Det här är en häftig Tanganyika-siglit. Så kan vi kolla längst ner, så har det fyllts på med nya, fina, så kallade sandciklider. Det är den som heter Xenotilapia papilio tembre 2. Och nu är de ju ungdjur, så de har inte riktigt fått färgen, men med tiden så blir de alldeles gulsvarta i bukfenorna och så svartblåa i ryggfenan. Riktigt, riktigt snygga. Så nu finns det nog ett 20-tal, om inte mer. Fortsätter vi med lite mindre Tanganyika. Får vi med lite nya Lampologus Ocelotus Gold. Det var helt slut. Nu finns det ett litet gäng nya. Och även i samma kar så kommer det in några större Cylindricus. De med de stora banden på kroppen. Och lite blå ton. Hade små sedan tidigare. Och nu finns det även lite större. Riktigt snygga Tanganyika-cylindrar där. Sen en lite ovanligare. Av en som är framme och visar sig, en som heter Lampologus signatus, också en väldigt liten Tanganyika-cyklid. Står och flera och simmar där längs rutan. Har tyvärr inte så många, men några finns det. Nu ska vi köra ett riktigt pangpris på en ovanlig Eulodochromis som heter CF Regani från Mbuku. Som jag har visat tidigare, det här är ju då alltså F1, de blir jättevackra när man får den blåvit sum längs med fenorna. Och det här är ju som sagt en ganska ovanlig grej. De ligger på 139 kronor styck i vanliga fall. Nu kör vi 75 kronor styck. Och det kör vi ett tag framöver, för jag har väldigt många. Kan man plocka vilken storlek man vill och hur många man vill för 75 kronor styck. Ska vi kolla på lite annat? Ska vi se om man vill visa sig. Kommit in en ormhuvudfisk som heter Channa pulkra. Rätt så bra storlek. Men de är lite skraja än så länge. Ja, men de är väl en, vad kan de vara? 15 cm kanske. Och jag tror det finns en 8 stycken här för mig. Jättevacker känna som inte blir så stor. När de är fullvuxna så är de inte mer än 30 cm ungefär som max. Men de är lite svårflöttade idag. Nu ska vi titta här. Nu ser jag. Jag har väl något som tittar fram under röret där. Jag har fyllt på med nya sötvattensmuränor. Det är Gymnothorax polyuranodon heter de. Kommer från Papua Nya Guinea. Vi ska se om jag kan lyfta på röret här så vi kan se dem. För det finns 4 stycken här i. Det är väl någon som gömmer sig här i. Här har vi någonting. Kom igen. Jättevacker moräna. Och som namnet antyder så lever de alltså helt i sötvatten. Behöver inget salt i vattnet. Riktigt, riktigt häftiga. Så nu finns det 4 stycken, då vet jag några som blir glada. Vi kan säga att en är tingad. Än så länge.
Sen så har det kommit ett nytt levande foder. Det är påfyllt med blackworms, tubifex och vita myck. Så nu finns det gott om alla tre sorter. Och jag kör dessutom ett extra pris på levande mygg just nu. 15 kronor styck. För de håller inte så länge. Så 15 kronor styck, så länge de räcker. På vita myggen. Nu ska vi inte in där. Vad nära jag gick in där, men det var... Ska vi gå hit istället? Massa nya kampfiskhandlar har det kommit in. Svenskodlade, de allra flesta. Det här är ju varianten som kallas för Dragon. När de får det här vitblåa. Nästan lite, ska vi säga, metallic skimrande. Finns ett gäng riktigt snygga hannar. Finns även lite andra sorter också. Helröda. Och... två stycken jättefina crown tails också. Jag hinner tyvärr inte gå igenom alla idag, men det finns många fina. Några till som simmar här. I varsin liten burk här, så det finns många fina att välja mellan. Ska vi även titta i karet här på riktigt stora rödmunsteter som har kommit in. Jag tror det är ett 20-tal och de är gott och väl fullvuxna. Så stora har jag aldrig haft tidigare. Nu ska vi titta på lite malar. Vi kan börja faktiskt i och för sig med att kolla på regnbågsfiskarna här i. De är väldigt bleka än så länge, men det här är en som heter Melanotaenia bifasciata. Blir svart, röd, blå med tiden kan man säga. Men just nu är de väldigt bleka. Sen har det egentligen påverkat med lite malar då. Här ligger en hel drös här. Och här är nu två olika arter. Så här nere har vi en som heter L134. Det var de jag hade inne för ett tag sedan. Och de sålde slut allihop. Så nu finns det en hel del nya. Riktigt snygg, svart, gul, randig. Och så har vi en som är lite ovanför här. Som har lite mer prickar på kroppen. Det är en som heter L387 heter den. Blir ja, men lite liknande sådär gulsvart randig. Kanske inte lika mycket kontrast. Men vi ska köra ett riktigt pankpris på dem. I vanliga fall så kostar de 149. Nu kör vi 95 kronor styck på dem. Och det finns ganska många. Så 95 kronor styck för, nu är de nere på botten, ser man lite bättre där. För 387 där. Sen ska vi köra till extra pris på en ciklid. Här nere har jag fått in en, jag tror att det är en korsning mellan vanlig juvelciklid och exulcykliden. Så rubrokatochromis SP får vi kalla dem. Och där kör vi 30 kronor styck på dem. Det är ett pankpris om något. Och det kör vi bara i helgen. Det har kommit lite nya roliga pansarmalar. En lite ovanlig art, Corridoras White Money. Ser ut som en panda Corridoras fast med två fläckar. Svenskodlade. Sen har vi här nere också en liten udda grej. Här har vi en jättefin stor hanne som ligger där. Det här är en som heter Scleromystax barbatus. En lite större pansarmal som vill ha lite svalare vatten. Riktigt häftiga. Nya fina korallplåter är det påfyllt med. Riktigt stora denna gången. Och svenskodlade i vanlig ordning. Jag kan säga också att det är påfyllt med javaormbunkar och anubias i de flesta av de här karen, så de är utspridda lite överallt. Titta på här uppe, kom in lite nya Apistogramma trifasciata. Tyvärr var det ganska många hannar, men där i bilden har vi en jättefin hona. Och hanarna är i alla fall väldigt stora. Men tyvärr inte så många honar. Men några ska det finnas. Nu har vi massa nytt roligt här inne. Bland annat så har det kommit in torpedbarber. Det är de här som just nu har ett svart streck på kroppen och lite röda fram till. Jättevacker barb som blir en runt 12-13 cm, så den blir ganska stor. Och en barb jag inte haft på jättelänge, de här. Det är en så kallad rundbandsbarb. Det ser ut som en tigerbarb fast nästan med stora fläckar på kroppen. En ganska snäll barb.
riktigt snygga. Och lite nya makropoder. Den hette Red and Blue. Så den blir både blå och röd. En liknande gurami kan vi säga. Sen är det påbyggt med riktigt snygga Black Molly. Svenskodlade och kolsvarta som de ska vara. En hel del snygga nyinkomna Mattistogramma McMastery. Det kom lite fler än jag hade tänkt mig, men det gör ingenting för de var jättefina. Det finns några stora fina hamnar där inne och det ska finnas en hel del goder också. Alldeles knallröda och blåa är de. Sen har det kommit en hel del fina campfiskbonor. Äntligen, för det har varit slut. Så då har vi dels de här plakatvarianterna. Lite blandade färger. En del blått, en del rött. De flesta gömmer sig tyvärr, men det finns en hel del. Och även lite större campfiskbonor här nere. Även dessa har gått och gömt sig. Det här är en dragonvariant. Det här har vi massa här inne. Burrar in sig i mossan här. Supersnygga campfiskbonor som kallas då för dragon. Som metalliska fjäll. Det var skoj. Nu ska vi titta på lite annat. Vi har här uppe en jättevacker ormbibutfisk. Och många fina finns det. Det här är Channa pleurofatelma. De blir alldeles azurblå med tiden. Och blir ungefär 40-45 cm. Så de blir ganska stora. Men jag vet att det är någon som har frågat efter. Så att, vad kul att det finns, att det kom in ett stort gäng. Vi ska prova på lite småfisk också när vi ändå är här. Nyinkomna Guppy Silver Mosaik. Det finns lite fler honor än hannar denna gången. Och riktigt snygga hannar är det. Går vi kors och tvärs bland alla rovfiskar och småfiskar. Stenolusius Hujeta. En sorts sydamerikansk jäddtetra. Det var en som har ätit bra, ser vi. Den här blir ungefär 15-20 cm, så att ingen stor rovfisk, men en hungrig sådan. Riktigt snygga nya Polypterus delhesi. Tyvärr har några redan gått åt, men det finns väl två stycken delhesi kvar. Jättefina markeringar på dem. Och lite nya Corydoras eversi. En ganska ovanlig, men väldigt vacker pansarmal. Och något jag inte haft på väldigt länge, de här små cikliderna här inne, de kallas för diamantciklid. Det är Etroplus suratensis. Och det här är något så konstigt som en indisk ciklid. Linslusarna som är i vägen, det är en Madagaskar-ciklid. Nära släkting, men det här är en indisk ciklid, de som vi ser i bild. Så det var skor. Mycket nytt skor. Och så lite Malawi. Har fyllts på med en del svenskodlade, Shinongo Demasoni, i lite mindre storlek. Pigga och glada. En hel del nya rödzebror, men de håller sig alla i bakkant. De är lite blyga, men de är knallröda. Så det var ett extra pris på Metria Klima Grösha Cape. Också en jättevacker emburna. Blir isblå på kroppen och en röd-orange ryggfena. Framförallt hannarna får ju det. Och där ska vi köra 6 stycken för 295. Annars är ordinarie 95 kronor styck, så det är halva priset när man tar en grupp. Ska vi titta på lite större Malawi. Har kommit en liten grupp med en väldigt vacker ciklid. Vi har några riktigt snygga hannar där. Det är en som heter Protemelas ornatus från Masindie. Supersnygga hannar. Och det finns även ett gäng honor. Där har vi en hona i bild där. Men hannarna är... Ja, de är vackra idag. Nu ska vi köra ett superextrapris. Jag har ju kört extrapris länge på Alomokara blårödrubin. Och jag har fortfarande väldigt många kvar och jag vill gärna bli av med dem.
Så i vanliga fall så är extrapriset ett par för 195. Så redan där är vi nere på halva priset. Men nu kör vi 75 kronor styck. Oavsett om det är hona eller hanne. Och hur många man tar. Där har vi jättefina blåröda hannar. Flera stycken. Och massa fina honor finns det också. Stora och könsmogna är de. Så 75 kronor styck. Och så har vi några Malawi och Victoria kvar. En hel del nyinkomna Aulon och Kara rödrubin. Det här är då så att säga riktiga rödrubin. Som ni ser så är de väldigt röda och fina. Där finns det också både honor och hannar. Då ska vi även ha ett extra pris i detta karet på alla de här fläckiga som är i karet. Det här är en som heter Neokomis Omnu Caroleus från Makove. Det är alltså en Victoria-cyklid. Och det finns alla möjliga sorter här. Det finns många av de här som är lite gulfläckiga. Det är honor, de är gulfläckiga. Och är de lite vitfläckiga eller vitblåa utan fläckar så är det ofta hannar. Och där kommer jag köra 30% rabatt på dem när man köper hona, hanne eller en grupp. Då får man 30%, så då kan vi plocka ut en fin grupp om det är någon som är intresserad. Det här är en ganska ovanlig Victoria-cyklid idag. Så det kan man få om man vill. Och så ska vi avsluta med en favorit. Massa nya fina små Firefish. Eller små och små, de är väl, det är de minsta jag har här inne i alla fall. Men de är otroligt färggranna. Det är hannarna som är knallröda och honorna som är lite mer orangea. Nu finns det gott om dem igen. Det var faktiskt helt slut, så det var lagom. Nu hinner vi inte mer. Nu har vi rannat över tiden, så att jag hoppas ju att vi ses i veckan. Och jag vet inte det som har varit gött. Hallå! Hej!